Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Ludvig Svensson och är Life Science-analytiker här. Idag har jag äran att ha med Paul Depotoski, som är VD på OncoZenge. Välkommen Paul. Tack så mycket. Tänkte börja med att bara, ni meddelade igår att du tar över som VD här. Kan du berätta lite mer om dig själv och vem du är, vad du har för bakgrund? Absolut. Jag har de senaste drygt 25 åren arbetat uteslutande inom life science. Jag började på Pharmacia redan 1995 i samband med Upjohn-mergen, där jag ansvarade för global sälj och marknad på hospital care. Den divisionen såldes sedermera, som jag var väldigt aktiv i den försäljningen, till Fresenius och bildade Fresenius Kabi. Och där var jag också med ett par år på den resan. Efter det så var jag med att starta Biovitrum och satt i den ledningen från det att bolaget grundades fram till börsintroduktionen 5 år senare. Där jobbar jag med all kommersiell verksamhet, alltså utlicenseringar, och att bygga upp den ursprungliga produktportföljen och den första sälj- och marknadsaktiviteten i det som sedermera blev Sobi. Efter det så jobbar jag som VD på Aerocrine, som var ett medicinteknikbolag som jobbade inom astma. Där var jag också 5 år. Och efter det så jobbar jag som VD för ett noterat bolag i Norge som heter Diagenic. Och de senaste åren har jag jobbat mycket med venturebolagens portföljbolag, med kapitalisering, affärsutveckling, kapitalanskaffning, marknadsstrategi. Just det. Och nu tar du över som VD här på OncoZenge. Vad är det första du kommer göra här i bolaget? Ja, om man tar ett par steg tillbaka så är det ju två saker som vi vill uppnå i bolaget. För det första så vill vi ju ta en ny produkt som på ett menligt sätt kan hjälpa en patientgrupp som har det ganska besvärligt, det vill säga cancerpatienter. Oral mukosit är en besvärande sidoeffekt av cancerbehandling som ju är ganska aggressivt. Och kan vi hjälpa de patienterna med smärtlindring så är det ju ett stort mål. Samtidigt så vill vi självklart skapa aktieägarvärde. För båda de målen så är det ju samma saker vi behöver göra, det vill säga ta oss igenom ett fullt kliniskt utvecklingsprogram, men också tillse att produkten når så många patienter som möjligt på så stora marknader som möjligt, så effektivt och snabbt som möjligt. Och det är ju inte bara klinisk utveckling, man måste också tänka på att bygga upp en kommersiell produktion, att förbereda lanseringar på stora marknader, jobba med prissättning och reimbursement och också hitta antingen utveckla själv eller hitta kommersiella partners som på ett effektivt sätt kan få ut den här produkten till marknaden. Ja. Så det är flera saker och jag ska inte låsa in bolaget i en bestämd strategi och säga att vi ska utlicensiera eller sälja eller vi ska ta produkten hela vägen till marknaden. Vi kommer vara opportunistiska där. Men vi kommer gradvis och redan från och med nästa år titta aktivt på att hitta kommersiella partners för produkten. Det är ju så att en fas 3-studie är lång, den är kostsam och man kan spara mycket tid om man under det att man gör sin studie planerar för produktion, kommersialisering, prelansering. Just det. Och om vi skiftar fokus till er Q3-rapport som ni släppte i förra veckan. Vad är det som man som investerare ska ta med sig från den här rapporten? Ja, det är ju inga revolutionerande nyheter i den rapporten. Vi följer plan. Vi har god kostnadskontroll. Vi kommer att göra det som vi har lovat marknaden. Det som man kanske kan notera lite grann att vi har initierat kontakter med den amerikanska myndigheten FDA. Vad man än tycker om den amerikanska läkemedelsmarknaden och vården så är det ju så att USA står ofta för upp till 50% av världsmarknadspotentialen för nya produkter. Och det är självklart intressant för oss att tillse att de investeringar vi gör i klinisk utveckling också kan användas för marknadsgodkännande i USA. Så vi inväntar svar från FDA och kommer att tillse att vi på bästa sätt använder bolagets medel i den här kliniska prövningen. Just det. Så vad är det för faser ni måste gå igenom nu innan ni kan starta den här fas 3-studien? Det här är en väldigt reglerad marknad och man måste se till att man svarar upp mot de kraven som både EMA och FDA har, så att man tar fram de data som krävs. Men
Vi kommer att göra en lite utökad toxikologistudie, vilket krävs när man ska ge preparat under längre tid till patienter. Och vi kommer också titta på kinetiken för substansen när det ges till patienter. Och efter det så kommer vi vara redo att initiera en fas 3-studie som i alla fall för Europa kommer kräva ungefär 150 patienter. Just det. Bra, men då tycker jag att du har svarat bra på de här frågorna som jag hade. Tack så mycket, Paul. Tack så mycket.